Sången den går från högra sitt till våren stå. Craig Shearer, oj vad elegant han gör det där. Craig Shearer lyfter vid första stolpen. Tar nog utsidan burgaven där på Lars Haugens målram. Ben Jouds. Sen lägger man in där lite grann i mitten. Matti Johansson lyper dit 1-0 för Färjestad. Distinkt rakt upp i taket via ribban. I en annars ganska Rögle dominerad första halva. Skotten så här långt 5-1 för Rögle. Mikael Wikstrand emot sig. Brian Lurg tillbaks till Jack Connolly. Tittar upp, ser att han har Janne Jalasvaara med hans första mål i SHL i Rögle-tröjan. Och den passningen signerad Jack Connolly. Ja, tack och bort. Långt byter Rasmus Asplund som trycks undan utav Craig Shearer. Dick Axelsson och Craig Shearer fortsätter och slänga lite handskar i ansiktet. Och en vansinnigt ful slashing utav Libor Hudacek. Och Libor Hudacek får matchstraff. Tack och hej Libor Hudacek. Ja, det tilltaget som Libor Hudacek gör med sin klubba, det hör inte hemma på en hockeyplan. Alltså det är ett yxhugg på Lukas Elvenäs. Det är vansinnigt fult. Vansinnigt fult. Och det här öppnar ju alltså upp för ett 5-3-spel för Rögle. Liss tillbaka till Britén. Och så nu via Mikael Wikstrands skridsko och i en båge över axeln på Lars Haugen. Bra läge här nu för Färjestad och Joakim Nygård. Och räddningen utav Ville Kolpanen är ju delikat. Craig Shearer. Färjestad vinner tillbaka pucken i mittzonen in i offensiv zon. Kristoffer Törngren. Törngren utmanar, skickar in pucken och i mål! Det är kvittering! Och det är, frågan är om det inte är Niklas Fogström som är där framme. Första bytet i matchen för Niklas Fogström. Aule Liss, en riktigt bra möjlighet direkt på tekning. Snabbt, rappt handledsskott, insida stolpe. Ja, det skapas riktigt bra möjligheter från båda lagen. Ja, det är vansinnigt irriterat de här två lagen emellan. Brian Lurg står där och Ilari Melart. Och så slänger man handskarna och Ilari Melart med över 100 kilo. Men han ger sig inte. Brian Lurg. Och så brakar det loss igen. Och då är det Daniel Widing och Marcus Nilsson. Och Janne Jalasvaara har Per Åslund i ett järngrepp. Hedberg. Vinner de med sig Kevin Gagné. Har också med sig Steven Perfetto. Ben Jouds mot Lars Haugen. Oj vad läckert han gör det, Ben Jouds. Och Rögle tar 2 poäng i den här matchen. Varför väntade man så länge att sätta in Ben Jouds i den här straffläggningen? Det var ju en vansinnigt delikat straff som han skjuter mot Lars.